Nerverna klättrar ut utanpå skinnet och där kommer grannarna och det släpper iväg och det är bra start på start nummer 12. Josef Sjöstedt, han som går upp ledningen vid Sensson, lite slippa Sensson långt på andra platsen. Sensson gjorde ju en härlig fint i första hitet, kan han göra något liknande nu? Han försöker gå på insidan, kommer upp och attackera på en liten tag. Han var långt ut på insidan, kommer att tappa ner till tredje platsen för istället så kommer Drille borta. Tobbe hamnar på ytterspåret, då kan väl Limpan komma tillbaka upp mot andra platsen och till tappa ner till tredje platsen igen. Kampen redan under första varvet. Kommer man Max på insidan och försöker med en attack. Tobbe får ett rejält raggarkast. Håller i tredje platsen samtidigt som attack om första platsen. Det är lite Simpa Fenn som var uppe. Det blir lite kalabaliter om båda två blir stående tillbaka på tredje, fjärde platsen. Nordström och Drill. Och då kommer det istället på insidan starten med fyra. Anton Mogren händer det fram i ledningen och det är fortfarande det. Josef Sjöstedt som har greppet och kommer Svensson på insidan och skift på ledningen också. Ja, det händer ju grejer fram och tillbaka. Man skulle behöva ögon som man kunde se runt om hela banan på en och samma gång. Full action runt hela banan. Svensson som stiger i första omgången. Ligger det fram i ledningen nu också. Han är strax på varvet kvar och köra en observationsvakt på väg fram den. Ute vid huvudposteringen. Valen ska ganska långt. Tack. Platsen numera. Anton Mogren utmanat Max Nordström. Anton Mogren från Säffle som grejer ändå. Före start nummer 21, Max Nordström.